Här I Vadmyra så har vi 450 medlemmar. Vi har mega stor aktivitet på fotbollbanan här. Vi hade enormt dåliga lys som vi önskade att byta ut. Vi var väldigt upptatt på att få ledlys med tanke på miljö, på att vi kunde styra lysen själv. Vi har olika styrkor på lysen, som vi har matchlys, vi har träningslys. Vi kan ställa det helt ner till från 100%, 75% till 50% och helt ner till 10%. Det fina med dessa lysen nu, vi har fått en app där vi kan styra lysen oavsett var I världen vi är. Vi kan styra den upp, ner, kamplys. Vi kan slå av lysen när vi inte ska bruka det. För exempel om vintern när det snö på banan, vi vill stänga banan så kan vi bara sitta hemma på telefonen och så bara trycka på knappen och slå av lysen. Efter att vi I BK Enotech fick uppdraget med att leverera lys till Vadmyra fotbollbana så satt vi igen med en utfordring som vi gick på att finna det goda styrsystemet. Då kom Signify på banan med Interact Sport. Och det syntes vi var så intressant att vi tog kontakt med vår uppdragsgivare med en gång. Och de tänkte på uppgaven. Vi har samman med idrottslaget sett på olika scenarier för styrning av lyset. Och vi ser att vi på en god måte kan serva klubben. Med att vi från vårt kontor kan följa utvecklingen på belysningen. Vi kan vara proaktiv och skifta komponenter som vi ser I färd med att fejla. Och vi kan rådge klubbarna till hur de ska bruka lyset på en god måte. Detta kan vi göra utifrån de statistiker som vi kan läsa utifrån bruken som har varit tidigare.